Tack ordförande. Idag diskuterar vi en oerhört viktig fråga. EUs handlingsplan mot handeln med den olagliga handeln med vilda växter och djur. Den globala efterfrågan på den här olagliga handeln, den är växande. Straffen är i många länder alldeles för låga och risken att en brottsling åker dit är alldeles för liten. Och profiterna som görs i denna handel är enorma. EU är inte bara ursprungs- och mottagland utan även transitland. Och vi behöver gemensam lagstiftning för att täppa till kryphålen i regelverket. Maskorna i nätet som gör att vi inte varit tillräckligt bra på att hindra den här olagliga handeln. Det här är en gränsöverskridande miljöfråga för att hindra utrotning av djur och växter. Och vi behöver tuffare regler. Bifall till rapporten. Tack.